Vi har fått massa frågor ifrån chatten. Ni som vill, det kanske är så att en del har besvarats. Så ni kan ju gärna ställa dem ni vill ha igen. Jag går igenom lite grann på så här halvmofå och tar dem som jag tycker kanske fortfarande inte är så besvarade här. Ultrafisk fråga. Angående avsnittet om evidensbaserat beslutsfattande 2.3.3. Hur ska man praktiskt tolka det i förhållande till vår nuvarande lagbok? Den svenska lagboken kompletterad av EU-lag kräver ju i dagsläget åtskilliga år av studier för att förstå sig på. Något jag personligen tycker att Piratpartiet anser att alla lagar måste vara nödvändiga, effektiva, i viss mån ställer sig emot. Mm. Jag tror jag förstår frågan är ute efter. En lag kan vara effektiv även om det tar lång tid att förstå den, som är att den kan uppnå sitt syfte. Den kan också vara nödvändig, det är bara svårare att avgöra. Och egentligen vad jag tycker det här stycket förmedlar är egentligen en attityd till lagstiftning. Så om vi stiftar lagar eller är med och stiftar lagar, så behöver vi fundera på, är det här nödvändigt, är det här effektivt? Sen kan man ju tycka att det är ett problem att hela lagboken och dess annex är otillgängliga och svåra att förstå och så vidare. Och det tycker jag är ett problem. Jag tror inte Piratpartiet kan göra jättemycket åt det i nuläget, mer än att om vi får makt försöka göra det bästa för att inte förvärra den situationen. Det är liksom, ja, vi står inte för att bara kasta hela lagboken för att, nej, det är för mycket. Utan det är en attitydsfråga. Sen frågar René här, varför har vi tagit bort avsnittet om rätt till information? Jag vet inte vilket avsnitt det är han syftar på med det. Om det är i principprogram 4 eller i något utkast till 5. Jag tror jag menar i principprogram 4. Vilken del av 4? Jag vet inte. Min uppfattning är att det är någonting som kommer igenom i hela det här i princip. I hela vårt nya principprogram, rätten till informationen. Det är verkligen genomgående. Sen så kanske det inte kommer fram som en grund, som en av grundprinciperna. Så. Jag tycker. Alltså jag tycker att det handlar ju under deltagande och delaktighet. För att kunna vara en del av samhället så måste man ha rätten till information. Annars kan man inte vara en effektiv medborgare. Men precis som Katarina säger, alltså det är ju någonting som genomsyrar hela det här dokumentet. Det är ingenting som är som vi sätter isär. Ja, varför inte ett ord om penningsystemet? Mm-hmm. Bra fråga. Vi diskuterade det en del under när vi diskuterade svärmekonomidelen. Och jag tror att det till och med fanns ett stycke som försvann. Jag tror egentligen bara att vi inte landade i någon formulering som kändes bekväm. Ja, det handlar ju lite om också vad, vad ska man säga, hur konkret kan man vara i ett principprogram för att det ska vara liksom, och jag vill också att det ska hålla ett tag, så man vill inte gå in på för specifika liksom möjligheter att utforma saker. Däremot så kan man ju tolka en del utifrån de här olika principerna, kan man ju tolka saker, vad vi tycker om olika aspekter av vad kallade du det? Penningsystemet? Penningpolitik. Ja, och det är ju dels principen om decentralisering, och att vi inte ska ha att vi är väldigt kritiska till monopol och sånt där. Utifrån de olika principerna så kan man ju dra egna slutsatser också. Jag kan väl hålla med om att om man öppnar för att ha med i principprogrammet så får man en rad andra saker som kommer att vara med där. Men bara för att ta den frågan lite grann snabbt. Vad är liksom nästa steg? Vad gör man nu då? Nu har man ju en principprogram. Här är bra. Här kan man läsa lite grann i stort vad man tänker. Men det måste ju då ligga till grunden för en utformande av även av ny politik. Vad händer efteråt om man tar den frågan nu? Mm. Ja, men det händer många saker. Dels så innebär det här att vi kan definiera våra grundprinciper lite tydligare så här.
gör att vi kan använda oss av dem. Vi kan komma överens om ord som vi använder oss av i vår kommunikation. Att man får en större koherens i sin kommunikation. Så de tar vi vidare liksom till strategi och marknadsplaner och sånt. Sen dessutom så går det vidare, som du säger, du pratar om politiken. Och att konkretisera politiken baserat på det här. Och det är också ett arbete som faktiskt som vi har på inlett i våras. Även innan det här är färdigt och genom... Så har vi börjat jobba med ny politik och tanken är liksom att allt det ska förankras i det här. Vi håller ju till exempel på att utveckla ekonomisk politik just nu. Så att de mer konkreta grejerna hamnar ju i det sakpolitiska programmet. Där skulle man till exempel kunna stoppa en diskussion om penningsystemet. En diskussion om penningsystemet och finanspolitiken. Ja, eller om man vill få in några väldigt abstrakta resonemang under svärmekonomi där. Om det är någon medlem som har en bra idé, till exempel René, på hur det skulle vara, så tycker jag att man ska lägga det på medlemsmötet. Åtminstone jag är väldigt öppen för att stoppa in något sånt. Fråga angående kapitalet, värdighet som kapital. Tror jag. Hur ska man förhindra att föreningar använder sina medlemmars inflytande i andra syften än det gick med i? Eller är det mer ett exempel? Det var... Jag tror jag svarar på den. Eller är det mer ett exempel på vad värdighet... Ja, exempel på innebär. Är ju naturligtvis bra på att tala om... Det ska väl sägas att det inte är jättesvårt att få till vetenskapliga undersökningar som stödjer valfri politisk idé. Systembolagets domedagsstudier angående vad som skulle hända om alkoholpolitiken liberaliserades i och med inträde till EU. Och innan någon svarar där så tänkte jag bara säga... Och det här får ni ju, för jag vill lägga till den frågan, för jag var väl lite inne där och det är ju någonting som jag också tror är viktigt. Alltså, man hittar inte, någonstans tror jag när man lägger fram ett politiskt förslag, alltså om det skulle vara i ett bolag eller i någon form av vetenskaplig kontext, så försöker man ju hitta utfall där det bevisar sig vara falskt, det man håller på med. Alltså att man måste göra det här i samband med att man lägger det politiska förslaget och att de som är politiska motståndare också där kan vara med och förklara att man kommer överens om på vilket sätt man hade tänkt att mäta det hela. Alltså, och det tycker jag inte man gör politiskt idag alls, utan man försöker hitta olika anledningar till varför det skulle vara bra och sen så hittar man i efterhand sätt att mäta det på som bevisar ens tes. Men att det måste vara med vid någonstans skrivandet av lagen. Det är ju någonting jag hoppas på i framtiden. Ja, man kan faktiskt se ett konkret exempel där kring hur det där kan förbättras. Eller hur, snarare ett konkret exempel på hur det har försämrats. Förr så var det vanligare med så kallade parlamentariska utredningar. Det vill säga utredningar som beordrades av riksdag eller regering där man hade representanter från alla partier helt enkelt. De har blivit mer och mer sällsynta och vad som istället har blivit mer och mer vanliga är ju utredningar som är enmansutredningar. Där man är en utredare som är ansvarig som då regeringen väljer. Och de väljer, eftersom de också då väljer i frågeställningen, så blir liksom frågeställningen för utredningen och utredaren redan biased så, från början. Medan har man parlamentariska utredningar så finns det en mycket större chans att man faktiskt får in alla olika åsikter in i den här utredningen. Sen är det klart att det går sällan att göra det perfekt, men det kan definitivt bli bättre. Ultrafisk frågar också, vad skiljer svärmekonomi från klassisk fri marknad? Ett ord som är något mer bekant när man ska debattera med svärmefar under julmiddagen. En sak som skiljer är ju själva ordet. Det ser man undvik. Oj, nu blir det lite robot här. Jag tycker inte det är något problem alls. Okej. Från vad ni pratar om. Det är för att vi har mycket mer avancerade system än alla andra. Exakt. Man undviker bagage genom att använda det ordet. Vissa kanske har väldigt svårt för uttrycket fri marknad eller så. Och reagerar instinktivt på det. Och genom att använda ett annat ord så går man runt den biasen som redan är på plats. Det är den ena delen. Och det andra är kanske att ibland när man säger fri marknad så menar man företag ska få göra vad de vill, kapitalet ska styra, bla bla bla, om man vill måla upp en ny bild. Och det är ju inte exakt vad vi skriver här, utan vi skriver att det kan behövas vissa typer av regleringar för att marknader faktiskt ska vara fria i meningen gynna människors frihet. Sen så en annan aspekt som jag tänker om svärmekonomi. Det har ju väldigt mycket med programmeringsutveckling. Alltså vi har ju flyttat till en ekonomi där
vi inte låser in information lika mycket som vi har gjort tidigare, utan vi delar det öppet. Och det gör ju att vi har en större samarbetsvilja inom många sektorer av marknaden. Och det gör att det blir en annan typ av smärm liknande samarbete för att faktiskt få bättre produkter och bättre, bättre service. Ja, men det är väl lite vad jag också läser. Alltså, se till så att man aktivt gynnar den typen av marknad och organisationsbildning som är platt. Och se till att den typen av verktyg finns och är tillgängliga för folk att organisera sig i. Ultrafisk kom en följdfråga på det här med svärmekonomi. Vad för slags regleringar vill man ha då? Hur synger man politiskt fram alternativ på marknaden? Och det är väl egentligen... till exempel är det olika typer av konkurrens. Ja, precis. Och man inte har en slags upphovsrättspolitik som låser in för mycket och att det finns bara en person som kan göra den här typen av produkten. Alltså, till exempel om Dell hade varit det enda företaget som har tillåtna att göra datorer, så hade det ju varit väldigt problematiskt. Alltså, det man egentligen vill motverka, eller det är mycket man vill motverka, men det man vill undvika är att man landar som säger sig vara så att säga en fungerande marknad, men i praktiken bara är ett korporativistiskt oligopol liksom. Det var lite därför jag använde ordet hyperpluralistisk förut också, för att alltså, jag tänker mig att marknader som är väldigt pluralistiska, alltså de tenderar ju att, alltså, eller jag tror att om de liksom, ja, jag ska inte säga att de ska vara oreglerade, men jag tror att mycket så att säga löses om man strukturerar dem så att du faktiskt har reella val. Men i praktiken så har vi ofta inte det idag. Utan det är liksom, ja, du kan välja mellan Sprite och Coca-Cola. Liksom, ja. Coca-Cola Company kan du välja mellan. Ja, ja, exakt. Det var lite där jag ville landa. Nej, exakt vilka regleringar det är alltid, det är ju en enormt detaljerad fråga som inte får plats i principprogrammet. Ja, precis. Ja, och framförallt inte på den detaljnivån. Nej, men jag tror att det är väldigt olika för olika typer av, alltså olika marknader också. Mm. Ja, jag tror att det finns, alltså, och vi får ju här från chatten, alltså, jag tror att det här är en så oerhört central fråga. Men om jag skulle läsa det här dokumentet så skulle jag se det som att målet här är att skapa en marknad som stöttar alla de värderingar på många sätt. Om transparens, om frigörande av information, om evidensbaserade saker och så vidare. Att skapa en marknad som uppnår till många av de sakerna. Jag kan läsa upp vad Ultrafisk säger. Jag tycker det är en väldigt viktig fråga, speciellt i en rörelse som Piratrörelsen, som spänner lite mer över den klassiska höger-vänsterskalan. Ja, nej, men ta det vidare ni därifrån. Ja, Libunity Achieve där i chatten. Tyst det blev. Ja, det är jag som sitter och... Jag tror bara att det finns en enighet om hur viktig och komplicerad på ett sätt den här frågan är. Nej, jag tänkte säga, jag försöker förstå kommentaren som är riktad till mig. All bastards are bastards. Men i chatten. Men jag måste säga att den är över mitt... Ja, men fortsätt. Skriv gärna vad ni tycker just i den här frågan. Jag går upp lite grann. Svärmekonomin används för att inte skrämma vänstermänniskor tydligen. För att vi har ju, René säger också, ja, helt fria marknader har i allmänhet inte tendens att skapa oligopol. Och det är ju här som jag tror att man kommer med förutsättningar. Om vi är evidensbaserade i hur vi försöker bedriva det här, säger vi att vi vill ha en fri marknad som går mot de värderingarna vi har. Mot de målen vi har. Och sen så kan man vara evidensbaserad. Om det... Och bedöma det där utifrån. Jag menar, jag till exempel tror ju inte... Jag är ju mer på ert håll. Jag är övertygad om att det är så att en fri marknad kommer skapa oligopol över tid. Det är så länge du kan ärva på det sättet som det finns i har du en helt fri marknad så kommer den inte vara fri. Men jag är också beredd på att bli överbevisad. Det är det jag menar. Alltså jag kan bli överbevisad om det är så att det faktiskt blir en helt fri marknad. Alltså jag har ingenting för att det ska finnas regler bara för reglernas skull. Och det är väl det jag läser upp mycket i det här dokumentet också. Men att vi måste ha en marknad där frihet mäts i individens frihet mot marknaden och mäts mot de värderingar som finns i dokumentet.
och därefter gör man den utvärderingen. Det, där hade jag faktiskt en diskussion med på Twitter här om sist med någon angående frihet som är att det finns en tendens att folk inte accepterar det faktum att det finns en konflikt mellan vissa personers frihet och andra personers frihet. Och det, i det här fallet var det att vi diskuterade företagsfrihet gentemot då till exempel användarnas frihet och att företagare är också personer och de har också en frihet. Och det inser jag ju, det är jag med på, men man måste kolla då på vad blir effekterna på alla användarna eller samhället som helhet. Och när är det värt och liksom, var sätter man gränsen i hur man reglerar företagen så att man får en balans mellan de företagens frihet och användarnas och samhällets frihet. Man måste först och främst acceptera att den konflikten finns. Vi har, ska vi läsa här. För värdigheten behöver vi tryggad grundförsörjning. Den formuleringen tycker den är problematiskt. Men han säger i MO är det, in my opinion, är tryggad grundförsörjning absolut en värdighetsfråga. Men det är också en förutsättning för individens möjlighet till frihet. Jag tror inte att frihet är att förtryckas och utnyttjas är en definition de flesta skulle värna om. Så här, men här kommer vi ner i mycket av den som är kärnan tycker jag i en väldigt spännande debatt. Jag menar, jag är ju också för, jag tror absolut att samhället bör och ska i en framtid trygga en grundförsörjning för människor. Och att det är en fråga om frihet för väldigt många i hur vi nu är på väg och var vi är på väg in och hur det utvecklas. Men som sagt, jag tror där är det väldigt bra. Alltså man måste vara flexibel i hur det utvecklas. Det kanske blir så att det blir jättemånga nya företag, nya, fria, öppna, bra marknader som löser alla de typen av jobbbehov vi har. Det är ju en möjlighet att det sker. Och då vill man ju inte liksom vara fast i ett tänk av att man inte ska kunna anpassa sig liksom sina regler så att säga utefter den verklighet som blir. Tidigare så sa Mattias att han skulle besvara en fråga som jag tror. Jo, men det var en fråga varför man tagit bort rätten till information och infört värdighet. Och jag tror att vi har svarat ganska mycket på den över tid. Ja. Ja, och jag delar inte heller. René skriver lite i chatten om att man använder katedralmodellen och sagt att man inte kan diskutera att alla yrkanden är meningslösa. Jag tror att han, i min mening, är helt ute och cyklar i att yrkanden är meningslösa. Jag tror att vi kommer se på mötet att välskrivna yrkanden antas i en otroligt hög andel. Ja, jag skulle gissa mer än 80%. Ja, vi kan ju också säga att vi har ju planerat för att ha en vecka innan själva mötet då man kommer kunna liksom publicera sina ändringsyrkanden och vi kommer ha också diskussionsmöten så man kan prata med andra om de här. Så det finns liksom en hel process inför själva besluten som är tänkt att underlätta att folk blir mer engagerade i och får en förståelse för texten och för vad olika yrkanden har för för- och nackdelar och så vidare och så vidare. Så det finns en tanke där i hur vi ska göra det så att folk verkligen känner att deras att det blir ett aktivt möte och att man lyssnas på. Nej, men för diskussionen kommer ju ofta i hur uppnår man det här samhället som är här, och där finns det ju, där kan man ju ha perspektivet att nej, men om alla människor bara gör precis som de vill, eller den fria marknaden, då kommer saker uppstå helt naturligt. Eller så har man att det kommer behöva en viss hjälp av samhället för att kunna komma fram. Men där tycker jag ni kopplar det bra, därför följer man på något sätt någon form av evidensbaserad grej framåt och har det som mål. Alltså det, jag ser inte hur det skulle kunna vara en del på det sättet i det här dokumentet, utan kommer ju utav den diskussionen som sen förs. Själv, vi här på PTV älskar ju att det finns den bredden, för att det är de här diskussionerna vi älskar att sitta och diskutera och prata om här också. Jag tänkte så här, om man inte är piratpartist nu då, och så känner man så här, men det här var ganska kul. Jag skulle vilja vara med och utveckla, eller jag skulle kunna tänka mig att ta en liten del i att utveckla det här programmet. Eller jag skulle vilja veta mer, det är lite oavsett vad gör man då? Man kan gå till blipirat.nu och gå med i partiet. Mm. Vad händer när man gör det? Ja, då får man ett mejl från partisekreteraren där man får bli instruerad till att komma med i vår interna chatt som är Mattermost. Och där kan man då
delta i olika diskussioner. Och vi kommer skriva där också när vi kommer ha de här samtalen i mellandagarna. Och då kan man gå in på Mumble och ja, man blir liksom införs i hela partiverksamheten. Mm. Precis. Vill man påverka principprogrammet så måste man ju vara medlem i partiet. Men det är väl en bra uppmaning att alltid göra. För er som är intresserade av det, så gör naturligtvis det och var med och se till att ni påverkar på olika sätt vad som sägs och skrivs i dokumentet. Jag ska säga att det har varit bra att gå igenom det här med er. Jag tycker att jag måste säga att jag är väldigt positiv till det här. Jag förstår ju som kommer från ett mer vänsterhåll. För mig är uttryck som den fria marknaden irriterande. För mig betyder inte det någonting. Men jag tycker att ni har definierat saker bra i dokumentet. Och ni vågar ändå ha med en rad uttryck som blir... Jag menar, jag kan förstå att folk reagerar. Vi vet ju hur det ser ut i Sverige idag. Många reagerar på värderingar. Och andra reagerar på annat. Men i sitt sammanhang tycker jag faktiskt att ni kopplar ihop det bra. Och får... Så att jag vill ge en liten... lite kärlek här från PTV i alla fall. Tack. Mm. Tack så mycket. Tack. Jag hade ju väntat mig att sitta och såga sönder det, men jag tycker faktiskt att det är väldigt bra. Och att det är, ni har lyckats avgränsa det också till vad det egentligen borde vara. Utan att gå in på det praktiska som kommer. Och det är ju det som är spännande. Det som diskuteras i chatten nu är ju den praktiska applikationen av det här. Och hur man kommer fram till det här. Och den är ju på många sätt ändå viktigare. Därför att det är ju den som utformar mycket av själva politiken. Mm. Men den är svår att ha utan den här grunden. Så det är ju vårt mål. Så jag är glad att det kommer redan börja diskuteras. Det är ju liksom lite tanken med det här. Att det här, nu får vi någon sån gemensam grund som man sen så kan fundera på vad är nästa steg. Ja. Och om man vill faktiskt påverka de politiska program som vi kommer att ta fram. Gå in på prat.nu och bli medlem. Men grymt! Jag tänkte så här. Alltså en grej. Vi får från ner här. Vi behöver en diskussion om vad värdighet är för något och varför. Jag tycker att det definieras ganska bra faktiskt i dokumentet själv här. Vad man menar med det. Alltså handlar väldigt mycket om moralisk agens. Ja. Men jag tror däremot är det här en diskussion, den som börjar här mellan Myra och René är ju en som vi verkligen vill ha på PTV och har haft väldigt många gånger. Alltså vad kommer hända i framtiden? Hur hanterar vi vad innebär en fri marknad egentligen? Och vad innebär ordet värdighet? Hur ser man till så att folk faktiskt kan ta del av den och så vidare och så vidare? Och den fortsätter vi gärna ha på PTV. Jag kan bara säga att det är en gigantiskt stor spännande diskussion. Men den är ju inte... Jag vet inte om den är relevant nu. René har några frågor. Ska vi slänga in honom? Release the beast. Release the kraken. Nu kör vi. Det kan ha kommit en chock till. Men jag tycker att det här är ett av de bästa principprogram vi har haft. Vad skönt. Nej, det tycker jag inte. Härligt. Ja, de som känner mig vet att det är ett ord jag yttrar speciellt ofta. Så det är bra. Jag kan säga att det är också lite intressant att titta på ett sånt här principprogram och tänka att de flesta grejer som jag skulle vilja ändra här är saker och ting som kan vi flytta det stycket lite längre upp. Det är alltså rent grammatiska förändringar. Det är inte alltså att jag inte håller med om vad som faktiskt står i texten. Jag bara tänker att rent på propagandamässigt sätt så hade jag kanske strukturerat om det lite. Men... Så att det kan du ta till dig om du vill, Mattias, om du är du som har det. Ja, då. Visst. Du kan vara chockerad över det, för du vet ju mina värderingar. Så att, ja. Ja, de är inte okända. Men det jag tänker som är lite intressant här, för jag vill höra dig fundera på värdighet. Mm. Vad betyder det för dig och varför väljer du att lägga in det här nu i Piratpartiets principprogram? För mig betyder värdighet, eller vad det betyder, det grundas i, som Kringla var inne på när han skulle förklara det, att varje individ har en agens, alltså en egen frivilliga, en egen riktning på sitt liv, och att vi som medmänniskor, och definitivt om vi skulle vara styrande politiker, har en plikt att respektera den agensen.
Alltså att behandla den människan som en människa med eget styre. Och inte som en robot då, som Henrik använder som kontrast. Mm. Och det betyder då att man låter dem göra vad de vill. Inte, det är inte absolut allt jag säger nu, men det är liksom riktlinjerna. De får ta sina egna beslut. De får ta konsekvenserna av sina beslut. De får bemötas av andra som om de har tagit beslut som är vettiga. Som om de har koll på sitt eget liv. Mm. De får tro vad de vill. De får ta del av vilken kultur och kunskap de vill och sprida den. De bemöts helt enkelt som en människa med respekt. Ja, okej. När du säger med respekt, tänker du då på är det statens bemötande gentemot individen eller är det andra individers bemötande gentemot individen? Det är egentligen både och. Okay. Sen så är vårt principprogram är ju mer relevant för statens agerande än andra individers, eftersom andra individer vi styr inte över hur de beter sig. Så att jag tycker att det är lite svårt att reglera mitt bemötande av någon annan eller den personens bemötande av mig. Ja, det är ganska svårt att reglera. Men med det sagt så kan vi ju fortfarande ha en princip om hur vi vill att människor bemöter varandra, som ju då också styr hur vi bemöter människor som politiker. Ja, för värdigheten behöver vi en tryggad grundförsörjning. Jag har liksom så här highlightat den. Jag tänker, har vi en oro för att i ett piratpartisamhälle där svärmekonomi råder, så kommer inte alla individer att ha en grundtrygghet. Är vi rädda för det? Hur menar du? Alltså om vi styr... Okay. Låt mig förklara lite grann varifrån min fråga kommer och varför jag ställer den. För att jag gick in i open source-världen 97. Vilket för många låter som ett väldigt gammalt tal. Det är för att jag är gammal. En av grejerna jag noterade, det var paradigmskiftet att om vi delar ut den här mjukvaran till alla så kan alla vara med. Och alla får Linux. Mm. Och det är ett enormt paradigmskifte om man jämför med hur Microsoft behandlar sina kunder, använda vad du vill kalla det för tidigare. Och väldigt tung ideologisk sakinlägg där från Richard Stallman. Som säger mer eller mindre att vi vill ha users controlling software, not software controlling users. Mm-hmm. Väldigt bra formulering och omformulerat då när vi pratar om att styras eller planerar eller planeras. Mm. För det är precis den termen. Exakt. Men när man tittar på hur Linux valde att titta på saker och ting, så är det genom kopiering och duplicering så blir kostnaden för mjukvaran i princip noll, för alla har råd med den. Om vi tittar på det i dagens Sverige så ser vi till exempel, jag menar, svält har ju varit en tragedi som väldigt många individer har, eller många samhällen har slagits med i genom århundraden, årtusenden. Va? Det senaste andra världskriget så var det en enorm farsot. Men om vi tittar på det svenska samhället idag, så du kan alltså genom att gå och samla pantburkar i 30 minuter gå och köpa mat på McDonalds. Det är alltså, kostnaderna är så låga. Din effort som du behöver lägga ner för att kunna trygga din egen försörjning är vad jag ser. Och jag skulle tro att ett samhälle där alla dessa artificiella brister har tagits bort, för det är det vi syftar på, så ser jag inte riktigt hotet mot grundförsörjningen. Så därför ställer jag frågan, alltså, tror vi att staten behöver trygga grundförsörjningen? Eller tror vi att individen kommer kunna göra det själv? Om vi nu då tar Linux-modellen. Så ifall det är så att vi nu på ett väldigt abstrakt metaforiskt sätt staten trycker på just Linux-modellen. Så vi kopierar, vi distribuerar och sänker kostnaden till noll. Då har ju staten garanterat grundförsörjningen, inte genom att själv dela ut grundförsörjningen, utan genom att se till att förutsättningarna för den finns. Och det är ju definitivt ett sätt att uppnå målet om tryggad grundförsörjning. Ja, precis. För att för jag är säker på att förstå ambivalensen i formuleringen. Ja. Det finns ju en annan lösning, så att säga, om vi vill kalla det för det. Ja. Och det är ju, som Christian var inne på innan, en del av det här med att inte välja
specifik implementering, utan att påtala vad är målbilden. Men du menar att man har en tryggad grundförsörjning är ett axiom för att samhället ska fungera? Ja, precis. Ja. Och sen så kan vi diskutera implementationstekniken. Ja, olika varianter och exakt vad är en grundförsörjning och så vidare och så vidare och så vidare. Intressant. Så att det är någon mån. Ja, jag ser att det där kan bli en väldigt spännande diskussion rent allmänt, för att där kommer ju fullfrågor naturligtvis då, så att, men hur mycket sabotage från den egna eller från individen kan man tillåta? Av sig själv eller av sin omgivning? Okay, men låt oss ta en, för där tyckte ni var duktiga liksom, ni sa ju tidigt att individen är ju fri och därmed fattar beslut och därmed också tar konsekvenser av sina beslut. Kan vara bra, kan vara dåliga. Om vi tar en individ som har fattat väldigt många dåliga beslut eller som objektivt sett kanske skulle kunna uppfattas som dåliga. Var någonstans finns det någon spärr för när dessa dåliga beslut egentligen drabbar individen? När staten rycker in och räddar den? Det här är ju en extremt svår fråga. I know, that's why I'm here. Och otroligt många gråzoner. För att en sak man kan diskutera då är, finns det tillstånd där individen förlorar sin fria autonoma vilja? Och i allmänhet generellt i samhället idag så tycker vi ju det. Med vissa typer av mentala sjukdomar. Och om man är tagit för mycket droger till exempel, så kan man vara i tillstånd där man tar beslut som inte är ens egna. Och allt eller det om man är barn också. Då har vi accepterat att föräldrarna får ta beslut åt en. Precis. Och det, alltså, jag har svårt för det här med absoluta principer. Utan jag tänker att principer, det är heuristiker som man använder för att komma fram till ungefär vad man vill. Och sen så finns det alltid undantagsfall, det finns alltid gråzoner som man behöver hantera förr eller senare på något sätt. Och jag kan ju känna att det kanske, när det kommer till att ha dåliga konsekvenser, eller konsekvenser av sina dåliga beslut så att säga, så kan det ju finnas gränser för hur stora de konsekvenserna ska vara. Som, om vi liksom tänker att en person har, du vet, vi pratar om en person som har köpt en bostad, vi har en marknadskrasch, den tvingas sälja, den är nu skuldsatt till banken på miljarder, kommer aldrig någonsin kunna betala av det. Då skulle vi ju kunna säga att liksom livstidsskuldslaveri är en rimlig konsekvens av det här dåliga beslutet man har tagit. Men där kan jag känna att det är rimligt att införa vissa typer av begränsningar. Det handlar inte om att ta bort konsekvenserna, men att separat som samhälle säga att vi hjälper de som har hamnat i en sån här typ av misär. Eller vad det nu är. Ja, för det finns nämligen en känd term i libertarianska kretsar som pratar om fear och greed. Balansen mellan girighet så att säga då, och rädsla att råka illa ut. If you remove the fear, then you will only wind up with the greed. Och det, man tittar på det till exempel i fallet med stater som quote unquote lånar pengar. Det är ju inte det som händer, men man presenterar som att man lånar pengar. Och vi har ju också sett, vissa av oss tittar ju på Lyxfällan till exempel. Jag gör ju inte det, men man har ju sett några avsnitt. Man ser också att individer väljer ju då att leva över sina tillgångar väl medveten om att någon annan kommer att ta smällen. Och det är ju en moralisk fråga egentligen. Ska man låta en individ som har Lyxfällan typ, kört kreditkortet i botten ett antal gånger liksom, och kört över sina egna tillgångar, ska man låta dem ta smällen utav det de har gjort, eller ska staten komma upp och alltså, ska de andra bli tvingade att städa upp? Och jag tänker att det är någonting som vi behöver fundera igenom
lite grann, för att jag menar den raden där, det är lite på ett sätt trist, för ni har, jag tycker att ni har strukturerat dokumentet väldigt bra, om man, alltså om man skummar det så ser man, okej, man börjar läsa rubrikerna, jättebra, sen tittar man ju på alla de tungt svart markerade grejerna och så ser man också jättebra, sen kommer det lite för värdighet som behövs en grundförsörjning. Denna väldigt viktiga text. Alltså om jag ska ta något om viktigaste rad i det här dokumentet så ska jag nog definitivt få den med på topp 10. Finns längst ner. Liksom typ ish. Och inte speciellt så att det är lätt att missa den. Ja, men det, jag tror också att det är så väldigt, det är extremt individuellt från vilket håll man kommer. Men jag tror att väldigt många ser det ju som en mer eller mindre en självklarhet. Och i alla fall i sammanhang i dokumentet. Vilket är det sammanhang jag skulle läsa den. Alltså detta är en jättepopulär idé i det svenska samhället. Det säger jag ingenting om. Den är kanske så populär så att alla tycker att den är helt självklar. För att det är så vi har blivit uppfostrade. Men jag kan säga rent ideologiskt så är det liksom spräckstoff. Det här är liksom kanske det här som skiljer ett vänster respektive ett högerparti från varandra. För högerpartierna skulle nog egentligen aldrig kunna säga att du som individ ska ha en tryggad grundförsörjning. De skulle väldigt tydligt säga att du som individ har möjlighet till att trygga din grundförsörjning. Medan ett vänsterparti ser det som fullt naturligt. Va? Så det är därför jag ställer frågan. Jag tänker folk kanske fundera på hur man ska formulera det. Ja, jag är väldigt öppen för bättre formuleringar på det. Definitivt. Alltså jag ställer frågan för att ni ska tänka igenom vad ni säger. För att det här jag skulle säga, skulle jag tolka som en jurist? Yes, this is, det här är sus. Det här är liksom vad som händer så kommer staten komma och rädda dig. Vill vi ha det så? Alltså, vi vet alla att vi lever i ett land som alltid kommer ha det så under vår livstid. Va? Men vill vi driva ett politiskt parti som anser att det bör vara så? Nu fastnar man i det här som jag benämnde som absoluta idéer. Vad som i verkligheten är ju små, små förändringar här, små, små förändringar där. Det som du nämnde, vi kommer aldrig leva i ett samhälle som går åt ena eller andra hållet fullständigt. Vi lever ju i Sverige. Men en sak som jag tyckte var intressant, du nämnde just Lyxfällan, kör kreditkortet i botten. Där finns ju en annan aktör som har tagit risker som inte tar några konsekvenser av det i princip. Och det är ju den bank som har skapat pengarna, som du var inne och nosade på tidigare också. Ja. Och det där är egentligen kanske en fråga som det är därför jag ställde frågan tidigare. Borde inte lyfta in det här, för att jag skulle säga att om vi diskuterar det där som någonting som vi aldrig kommer ändra på, så skulle jag säga att penningfrågan är någonting vi måste ändra på, för annars kommer vårt samhälle att krascha. Ja. Jag håller med dig om att jag vill få in det under svärmekonomi. Jag har petat på olika typer av formuleringar och jag har aldrig varit nöjd själv. Jag hoppas att vi under medlemsmötet får den typ av input som behövs för att få något bra där. Och sen som Ultrafist skriver här i chatten, ska vården verkligen bekosta om du gång på gång hoppar från ett flygplan och skadar dig? Om vi antar att ingen underliggande sjukdom orsakar hoppandet utan att du bara gör det för att jävlas. Det är en ganska otrolig situation. Men om det händer så kan jag vara beredd att säga att jag inte tycker att vården ska bekosta det. Precis som jag tycker att det, även om det låter helt vansinnigt, så titta på hur en människa som har skaffat sig ett drogberoende beter sig. Det är inte speciellt långt därifrån. Nej, och det är ju situationen att vi menar ju då att när man är i drogberoendet så är ju också ens vilja begränsad eller påverkad så. Ja, begäret. För kraftfullt. Ja, och sen så finns det andra situationer där. Det är ju också en pragmatisk fråga om vad som är billigast och enklast för oss som samhälle. Att, hur vi ska hantera, om det är enklare att ge vård eller om det är enklare att sätta i fängelse eller vad det är. Liksom. Det är klart man kan behandla drogberoende och det är en del av vården som Ultrafist är inne på. Men det är klart att det finns vissa gränser för vilka typer av själv skadebeteenden som vården ska syssla med, framförallt som vården ska syssla med fritt.
Det finns ju också andra sätt att hantera sådana situationer. Det kan man ju se till exempel på tobak. Att vi har ju väldigt höga skatter på tobak för att på något sätt försöka motivera de extrema kostnader som de innebär för staten. Alltså att det på något sätt ska försöka bekosta sig självt. Jag bara väntar på att Utti ska komma in här och så jag kommer med detaljfakta om att vi överbeskattar de stackars. Nej, nej, det ska definitivt skötas på just det sätt att vi ska ha skatter och väldigt höga avgifter på det just för att vi inte bara ska kunna ta hand om de problemen som ja, oavsett rusmedel så alltså det måste kunna ta hand om de problemen, men vi måste också kunna bygga på andra strukturer runt omkring för att alltså det är inte bara sjukvården som behöver pengar för exempelvis cannabisindustrin. Det skulle också vara polisen och samhällsstrukturer och ja. Just cannabisindustrin skulle jag nog misstänka skulle eventuellt kunna resultera i att polisen kan göra annat. Mm. Precis. Men också att vi kan få fler poliser. Ja, eftersom du då beskattar det potentiellt. Ja, så vad resurserna kommer att användas till. Ja. Mm. Jag menar, det finns ju alltid de här gråzonerna och de är ju spännande. Alla de här exemplen blir ju spännande ur det perspektivet. Men det som jag läser ut ur det här är att vi alltid att man alltid ska utgå ifrån den individen. Man ska inte förutsätta att den inte fattar sina egna beslut. Ja, nej, jag vet inte. Jag har sett lite olika varianter. Man kan till exempel titta på individer som tidigt väljer fatta beslut och sluta skolan. Det är ju inte säkert att de sen 10 år senare tycker att det är en bra idé. Så det finns ju jättemånga olika aspekter i den frågan. Så jag tror vi behöver fundera. Hur vi väljer att formulera. Jag tycker att vi har tagit in värdigheten för att det är nytt. Det är första gången jag hör det och ser det. Men alltså jag måste bara säga, de här frågorna måste man alltid värdera. Alltså det här är ju ingenting som man bara blir klar med. Och det är ju det som jag läser in i det här. Det här är ju någonting som man utvärderar hur man uppnår sina mål med. Alltså hur man bäst sätt hanterar de här gråområdena. Det är inte någonting som någonsin kommer kunna vara skrivet i sten. Alltså det är ju alltid ett arbete. Och har man då som utgångspunkt att vi ska försöka att alltid först respektera individen. Och dess vilja. Och utgå ifrån att den har agens, värdighet. Då har man liksom en princip då. Som man utgår ifrån när man gör värderingarna. I de här gråzonerna. Jag trodde också att Otto skulle hoppa in här. Att vi skulle få... Nu, jag var helt beredd på det här. Nu kommer vi prata om legalisering här i 3 timmar. Nej, jag försöker inte göra det till just det. För att alltså, i mina ögon, om man lyssnar på det som sägs i principprogrammet här. Så alltså, det är redan färdigt. Jag har inte heller mött något större motstånd inom Piratpartiet när jag pratar om frågan om att om jag väljer att gå ut på ett café och sätta mig och röka en joint på någon som har fått ett tillstånd av staten och betalar skatt eller om jag väljer att sätta mig och ta en öl på utservering spelar extremt liten roll. Visst, vi kan diskutera om huruvida vi ska ha de här två på samma plats exempelvis eller hur vi ska lösa sådana saker, men i det stora hela så är det redan färdigt. Ja, alltså på ett café där andra människor förväntas också inandas den här luften. Och det är någon form av begränsat så tror jag inte att det kommer finnas någon i piratrörelsen som har någon annan idé. Än att du ska få sitta där. Jag tror de har lämnat sen länge. Eller ändå alltså. Ja, vad säger ni? Ska vi bara runda av lite grann? Har vi några fler? Har vi specifika frågor ur chatten? Och jag vill säga så här, alla de här diskussionerna om de här gråzonerna och avvägningen, det är sjukt spännande och är ju alltid aktiva och alltid något vi gärna har här och länge. På PTV har vi ju en förkärlek för att prata om precis om vad som händer i framtiden och hur man kan lösa de utmaningarna mer specifikt. Är det någon mer liten call to action? Vad var med nu i de här grupperna som ska och hjälp till att formulera de grupperna som ska utforma sakpolitiken? Naturligtvis. Det är ju en jätte call to action. Mm. Ja, det, men de ska väl inte vara till dig med så att det som kommer, va? Eller? Nej.
Utan vi ska ha ett medlemsmöte i april där vi har demokrati, rättssamhälle, är det energi och miljö, infrastruktur. Det finns, kanske ska jag börja med att säga, det finns en plan som medlemmarna röstade igenom efter styrelsens förslag i våras om hur vi ska kunna ta olika politiska områden i någon sorts ordning. Så det finns en tanke att ha dem i en ordning där vissa skulle då beslutas om på höstmötet, nästa, vissa på vårmötet och vissa på nästa höstmöte och så vidare. Sen så är det liksom en grund, det är det vi arbetar efter, men sen är det inte säkert att allting blir klart till dess och så. Men troligtvis finns det några av de här områdena, kommer det finnas förslag till vårmötet i april. Ja, just det. Så det är pågående helt enkelt. Men det är väl lämpligt att man anordnar någon form av utfrågnings... För jag antar att det finns olika individer som driver olika idéer där, va? Så hade vi det förra gången. Till exempel någon har hand om, ja, säg, energipolitiken. Ja, alltså vi har ju tilldelat olika styrelseledamöter till vissa sakpolitiska arbetsgrupper. Just det. Men de är egentligen det måste inte vara så att det är de här styrelseledamöterna som styr arbetet, utan de är mer som rapportörer till styrelsen, och att det är någon som är med så. Det brukar tyvärr vara så att om man inte får tillräckligt många engagerade så blir styrelsen någon som får göra jobbet, va? Men så är det ju. Det är tyvärr den sämsta av varianterna. Absolut, jag håller i alla fall jag med om. Men vi vill jättegärna att fler är med i det arbetet, i arbetsgrupperna, så vi slipper den situationen att det är styrelsen som sätter det, helt enkelt. Så in och delta. Ja, vi pratar med det. Ja. För er som inte är medlemmar, återigen då, blipirat.nu. Gå med där, börja där. Då får man en liten fin inbjudan till Mattermost där saker diskuteras. Och då, som ni hörde här, kritiserar man ju oss stackare på PTV för att vi använder Discord och håller på med sån här. Men det måste jag ändå ge Piraterna en liten eloge för. Någonstans så finns det någon lev som man lär-grej lite grann. Även om jag tror att just för själva engagemangets skull kanske det inte alltid är alldeles effektivt. Man kan ju påtala här att Piratpartiet har faktiskt en Discord också. Så är det. Som är bryggad till vår fina Mattermost-chatt. Så att vi ideologiskt renläriga kan tvätta våra händer. Ja, precis. Ja, precis. Jag brukar anta på, men ja, det är därför du slår på hanterade och disconnectar blandarna. Ja, precis. Men jag tänker att jag kör Discord under ett öppet operativsystem då, till skillnad från två andra. Åtminstone två andra i alla fall. Det är såna, ja, men jag åker skateboard på en fot till skillnad från vissa andra. Man bara, jag åker jävla med något annat. Discord kan väl vara en inkörsport till tyngre chattar eventuellt. Ja, man kan väl se det så. Det behövs inkörsportar till Mattermost innan man liksom sitter där och beroende och sitter och håller på som René. Ja, jag har minsann installerat min egen port på min Linux-server med 30 år. Det kommer hända. Ja. Snyggt. Nej, men då är det väl bara att egentligen tacka så jättemycket och verkligen återigen trycka på vikten av att vara med för alla de som vill vara med. Var med och hjälp till, var med och påverka. Man kan ju även vara med här i PTV om man tycker att det är kul. Alltså, vi behöver mer piratmedia också. Så känner jag. Och mera samtal, mer diskussion. Det är jätteviktiga ämnen. Och fortfarande är det många som inte förstår vikten av dem. Och det är jobbigt att se. Sprid naturligtvis allt det som har sagts idag. Skapa derivativt arbete för guds skull. Vill ni göra en ashäftig remix av allt som Katarina har sagt idag, så får ni göra det. En liten Eurotrash remix av... Snälla. Älskar ju favoritmelodin här i PTV. Likea förstås och följ och ha det bra fram tills nästa sändning, Otto. Jag tänkte bara, när är den? Måndag väl? På måndag är det nästa oss, och på imorgon, redan imorgon, så kan ni också följa Myranosaurus stream klockan 8.
8. Den vill vi rekommendera här från PTV. Förstås. På vår kanal, eller har vi pratat om någonting sånt? Nej, men vi kommer länka till den så man kan följa den på YouTube. Vi restreamar inte den än så länge. Men det kan man göra. Var med i vår Discord förstås också. Puss på allihopa och tack så jättemycket förstås hela, eller halva, väl var det, en tredjedel av styrelsen som nu finns här. Precis allt. Just det, det där är faktiskt en bra sak du nämner. Kanske något som borde stärkas i det här på C-programmet. Jag antar att den här privata affären egentligen täcker det, men just rätten att kunna välja din egen könsidentitet, att ja. Mm. Ja, fundera. Det täcks ju in på egen makt, helt enkelt. Mm. Ja, ju alltså. Rätten är väl ditt eget liv. Det kanske är värt att säga rakt ut. Ja. Vi är tillbaka på måndag klockan 17.00 med nyhetssnacket precis som vanligt. Ha det bäst tills dess. Tack chatten också förstås. Puss på er.